Skit ner dig, du är en jävla eldkastare! Skojar du med mig? Du är en jävla PO6! Stick upp din röv, en jävla bög! Sista nu. Nej. Åh, din fin jävel! På fjärde! Så jag snabba nu! Vad fan! Snabba super från dig! Förra gången! Är du helt seriös med mig? Nej, vad? Är du helt seriös? Vad fan i helvete? Det är inte möjligt! Jag var inomhus! Vad fan är det här för jävla spel? Jag var inomhus! Nej!